Första vinnaren Torbjörn Jansson idag, andra raka med Bedazzled Socks som verkar verkligen förstå vad det här handlar om. Ja, han är en riktigt, riktigt fin talang. Vad är det framförallt du gillar hos den här tvååringen? Ja, han är så förnuftig och enkel att handskas med och plus att han ju är jättebra. Under loppets gång är du liksom, känner du att det här reder han ut? Nej, det kan man ju aldrig vara säker på, men vi fick ju en bra start och var väl en bit före, men innan jag kom ner så hade de kommit tillbaka och då ville jag inte ge mig in i någon strid där i det här lilla fältet, utan körde lite lugnt där och sen när jag kom i kapp här så gick det ju väldigt sakta, så då gick jag ut helt enkelt för att inte få för långt fram, men det är klart, hade jag vetat att han skulle vara så överlägsen så hade jag väntat längre. Ja, det är så, ja. Vi pratar annars om det svenska rekordet som är 16.03. Han är ju där och nosar på det, men han hade kunnat springa den tiden om han hade velat, va? Ja, men det bryr vi oss inte om några rekord, utan är det frågan om att vinna loppet. Ja, och skynda lite långsamt även med en tvååring. Ja, det är klart. Det är en jättefin talang det här som vi får hoppas allting får fungera, så kommer han att gå rätt upp i toppen. Spännande fortsättning. Nu får du vila ett tag. Det är lopp 9 och 10 för dig. Vad gör du under den här tiden? Ja, den är lopp 10 struken också. Så... Just det. Ja, det är som det är. Vi får väl försöka få tiden att gå. Sen får vi göra så gott det går med den lopp 9. Kommer du tillbaka till vinnarseken då eller blir det tufft? Det är ju dåligt läge och så där, men hästen är rätt så bra, så lite platschans är det nog. Spännande. Stort grattis till det här, Torbjörn. Tackar.